En gardin som köpte, den krympte med 5%. Och efter krympningen så var gardinen 210 cm lång. Sådär. Hur lång var gardinen före den här krympningen? Före man hade tvättat den här gardinen? Och det jag gör då, det är att jag skriver först ett antagande. Antag gardinens längd före tvätten är x. Sådär. Och sedan då en krympning med 5%. Det är alltså då en minskning. Och då kan jag ju göra om den här minskningen till en förändringsfaktor. Och då tänker jag från början så är gardinens längd 100%. Sedan ska jag minska med 5%. Då har jag 95% kvar. Och sedan så gör jag om det här till decimaltal, 0,95, som då är min förändringsfaktor. Och för att lösa den här uppgiften så tar jag gardinens längd före tvättningen multiplicerat med förändringsfaktorn 0,95. Och det här är då gardinens längd efter krympningen som är 210. Och så vill jag beräkna ut hur lång gardinen var, alltså x. Så dividerar jag med 0,95. Dividerar med 0,95. 0,95 dividerat med 0,95, det är 1. Så därför får jag kvar x multiplicerat med 1 som är x. Och här får jag då 210 dividerat med 0,95 och det blir detsamma som 221 centimeter. Så svar, gardinens längd före tvätten var 221 centimeter. Så.